Ja, vi ser att vi har haft ett robust kvartal. Eh, vi ser sett försäljningstillväxt, ungefär 3 organiskt. Och vi ser framförallt att vi har ett antal marknads eller marknadsvinster som ökar vår helt enkelt, footprint för vår verksamhet. Och det är oerhört viktigt för framtiden. Så, så vi ser en, en, en stark utveckling i bolaget. Mm. Men eh, vinsten är lägre, lönsamheten faller ganska ordentligt. Vad beror det på? Det är några olika delar här. Så, så man får börja med att titta på... så är ju Våra patentintäkter en väldigt viktig del för vår verksamhet. och De är lägre. Och Det beror naturligtvis på att vi, vi har vissa omförhandlingar som pågår. Jag tror de är ganska välpublicerade. Det påverkar oss negativt. och Sen har vi en mängd kostnader associerade med det förvärv vi har gjort av Vonage som påverkar resultatet på kort sikt. Uh, ni har ju ett mål ni ska nå. lönsamhetsmål. Uh, den är ju ganska långt ifrån just nu. Uh, är det nå ser du några problem om att komma dit? Det är alltid så att Vi satte ju ett mål om att, att nå en långsiktig ebitda-marginal, helt enkelt. Uh, 15-18 och Det säger vi att vi kommer att nå 2024. Och det här beror ju, naturligtvis, som, som du kan förstå då på, på, också på våra patentintäkter, som är oerhört viktiga som en bas. Men vi ser också att vi övrigt har en väldigt stark verksamhet med, med i mobila nätverk, där vi fortsätter vara ledande. Eh, och samtidigt den, den verksamhet vi bygger upp i Enterprise kommer att göra att vi kommer att nå det här till 2024. Mm. I rapporten skriver du att för att klara det här måste ni kapa kostnaderna. som du trycker det. Vad, vad betyder det? Ja, det? Nu är det ju en översättning när du säger kapa. Vi menar att vi måste se över vår kostnadsstruktur. Vi måste vara effektiva. Och det handlar om att vara det i allt vi gör. Så Det handlar om att förenkla företaget, bli snabbare, bli bättre. Och det kommer vi att göra. Men det är inga särskilda insatser som ni syftar på här? Då. Nej, för oss är det... Ju, vi måste löpande göra det här. Se till att hela tiden vara effektiva i allt vi gör. För Är vi effektiva då kan vi också ha råd att investera i teknologiledarskap. För i grund och botten är det det som är vår, vår strategi och det är det som kommer att göra att vi vinner på marknaden. Mm. Dra ner på kostnader brukar ju ofta handla om personal och, och så. Är det det här också? Eller? Det kommer ju naturligtvis att se över hela vår kostym. Och då handlar det om allt ifrån lokaler, resor. Men det kommer naturligtvis att vara så att vi ser över antalet anställda också. Mm. Okay. Um. Men vad in antal, hur, Är det? Handlar det om att ni ska bli färre helt enkelt? Vi kommer att, det, det kommer säkert att bli så att vi blir färre under en tid. Samtidigt har vi väldigt god tillväxt i verksamheten. Så var totalsiffran netto hamnar, det får vi väl se över tiden. Mm. Men för oss, det påminner lite grann om det, det vi gjorde 2017. Men jag tror vi måste jobba för att vara löpande vara bättre, bli bättre varje dag helt enkelt. Mm. Hur hanterar ni inflationen, apropå det här med att ni måste ta ner kostnaderna? Är det ett problem att höja priserna mot kund lika mycket som era egna kostnader stiger? Vi har ju långa kontrakt, så att man måste inse att det alltid är alltid svårt att omförhandla i dem. Men vi ser ju också i takt med att kontrakt förnyas så finns det en förutsättning för att ta de diskussionerna, helt enkelt. Sen har vi också något som vi kallar product substitution. Det vill säga man kan ersätta produkter med kostnadseffektivare produkter. Och det är något vi jobbar väldigt mycket Det tror jag i grunden är det som ja, det skapar den bästa förutsättningen att, ge, så att säga, ge kundnytta samtidigt som vi kan vidmakthålla marginaler. Och Sen är den sista delen det att jobba på löpande effektivitet. Helt enkelt bli effektivare för varje dag. Men Den kraftigt försämrade lönsamheten, som man ser här, har den med inflationen att göra? Det finns en del komponentkostnader som går upp. Det finns kostnadstryck i som, som naturligtvis påverkar vår marginal. Men man ska också komma ihåg att vi har gjort medvetna investeringar i att, vad vi skulle kalla resiliens. För givet den geopolitik som finns så måste vi se till att ha multipla möjligheter för, för leveranser helt enkelt. Så vi skapar en säkerhet i vår leveransorganisation. Så det finns mycket kostnader associerat med det. Men, men jag skulle säga det att för oss är det viktigare att, att helt enkelt leda på teknologi och vinna i marknaden. Mm. Alla talar om en begynnande lågkonjunktur. Den kanske kan bli till och med ganska djup, om man tror de värsta farhågorna. Vad va ser du? Liksom, märker du någonting på efterfrågan hos, på era affärer? Det är ju så här att Än så länge så ser vi ju trafiken i näten fortsätta växa. Och det är ju grund och botten det som driver behovet av våra produkter. Och den har ju historiskt varit väldigt okänslig för, för konjunkturen. Samtidigt så måste jag ju säga det att så är det så att vi får en djupare konjunkturförsvagning och en, en sämre miljö, så det är klart att, att då kommer inte våra kunder, operatörerna, att vara immuna heller. Mm. Så att, Vi måste vara förberedda helt enkelt på att det kan bli en försvagning. Men, men du ser ju, vi fortsätter växa. Eh, och, och Vi ser ju att även 2023 så kan vi fortsätta växa med de vinster vi har i marknaden. Mm. Irakfrågan är ju ganska betydande för era, rent ekonomiskt. Den ena biten är det här. Har du några nya besked om hur samtalen går med de amerikanska myndigheterna? Det är ju så ju Vi samarbetar fullt ut med de amerikanska myndigheterna och förresten med andra myndigheter runt världen också. i de utredningar som pågår. och De utredningarna måste nog fortsätta. och så får vi jobba vidare där. och Utöver det kan jag inte kommentera mer nu. Men Vad är indikationerna? Hur lång tid tar det? här? Jag, kan inte jag, kan inte, jag vill inte kommentera helt enkelt en pågående utredning. Den, den måste få sin, ta sin tid. och Vi jobbar med myndigheterna för att helt enkelt samarbeta så gott det går. Mm. I somras stod det i rapporten, då, jag tror det var i somras, troligen blir det någon form av böter? Det, är det som gäller fortfarande? Vi, vi, kan inte, vi gör ingen annan bedömning. Vi måste jobba vidare med myndigheterna. Ha en dialog med myndigheterna, samarbeta fullt ut, visa all fakta och låta den utredningen ha sin gång. Mm dagen kom det ju besked från den här franska cementtillverkaren Lafarge som har något liknande. De har gjort upp med amerikanska myndigheter om 8,6 miljarder betalar de för att ha haft någon form av otillåten verksamhet med IS. Är det här, vad är, det, är det något liknande vi kan se framför oss för Ericsson det? Det blir ju spekulativt. Jag vill inte bidra till den spekulationen. och det är Därför jag tycker vi ska inte ska... Jag menar, notera ju settlement eller överenskommelse med myndigheterna. Men, men låt oss få jobba vidare med amerikanska myndigheter. Låt oss gå igenom det som, den fakta som finns. Och, och när vi har någonting som ändrar vår bedömning, ja, då, måste, då kommer vi att kommunicera det. Men det här franska företaget, och, och är det, påminner det om om samma historia som ni har? Det är ju så här att... Jag, kan, jag, jag, menar jag noterar deras men Jag har läst det som står skrivet. Men jag tycker inte att jag är i en position att kommunicera nånting kring det. Vi har en pågående utredning. Vi jobbar med myndigheterna på ett transparent sätt och samarbetar så, så gott vi kan. Och det är, det är, så vi är helt transparenta med dem. Uh, och Sen får vi se vad det leder till. Mm. Igår sände Uppdrag granskningen ett nytt avsnitt om just Irak och de misstänkta påstådda mutorna där. Det var ett ganska långt inslag med den lokale för detta Eriksson-anställd som kidnappades. Och Han var väldigt, ja, vad ska man kalla det, besviken mild sagt på Eriksson. Han hade inte hört ett ljud ifrån, från er. Va, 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 vad tänker du om det? Hur, hur han behandlades? Hur stämmer det? där? Faktamässigt kan man väl också bara konstatera att han var inte var en Ericsson-anställd. Så Du mm. ska inte använda det. Ja. Men däremot kan jag säga det att för oss är ju våra anställda och våra partners eh, hälsa oerhört central. Så att, det är oerhört viktigt för oss. Det sätter vi alltid först. Och det är därför vi faktiskt lämnar vissa marknader och inte närvarande i vissa. Och så där. så att Det måste vi ta på största allvar. Därutöver så är det här återigen en pågående utredning. Så Jag kan inte kommentera detaljer kring det.